Hej allihopa! Jag heter Anna-Kristina Mäkertalo och är rektor på gymnasiet. Och idag har vi student. Och nu är det dags att de springer ut. Så första klassen att springa ut är samhällsbeteende. Välkomna! Elprogrammet och lärlingsprogrammet. Välkomna ut! I've been fucking hoes and popping pillies, man, I feel just like a rockstar. Samhäll Media 16. Välkomna! You won't let me go.
då hälsar vi fordonsprogrammet välkomna. I TE16 teknik. För restaurangeleverna springa ut. Välkomna! Då hälsar vi natureleverna välkomna.
Och nu kommer eleverna från Samhäll. Välkomna! Sista klassen ut nu. Nu är det handelsprogrammet.